Blir du glad? Blir du glad? Fick du din bebislåda? Oj, var tog du vägen nu då? Va? Kan du äta lite mera? Kan du äta lite mera? Kanske. Va? Vad har du gjort nu då? Vad ska jag göra? Köttbullen? Jag vet inte. Vill du ha den? Vommen? Nej, du får inte. Det gott. Hej. Vad ska du ha med dig då? Jag vet inte. Lite yoghurt på en kula. Äter du det då? Vad gör du? Vad blir det? Yoghurt på en kula.